musik, en kollega som brukar säga så här: alla människor borde få uppleva det här vi får uppleva just nu. Vi kan leva ett väldigt långt tag på det här. Ska vi avsluta med den här då? Fascisterna marscherar igen. Gamla tider kan komma tillbaka till mig. Jag lovar. Vi ska bara spela in en ny skiva. Den kommer 23 oktober. Ifall ni vill så får ni gärna köpa lite grejer. Låt oss stå och se dem där borta. Puss på er allihopa.